Hallå blablabla, good game till GG och välkomna tillbaka till en ny video på andra kanalen. Jag hoppas allt är bra med er och det här är min första FIFA-video på andra kanalen. Och nu tänker ni så här: Frolle, gjorde inte du en andra kanal för att spela FIFA på första kanalen och köra andra spel på andra kanalen? Och jo, det gjorde jag, men kolla här, jag vill göra ett 2018 FIFA World Cup Russia. Alltså jag vill testa karriärläget, mer för mig själv egentligen, för att jag vill spela karriär med Sverige. Det är därför jag satt på mig Sverigetröjan i all ära. Men jag kände det att jag har fokuserat senaste tiden på att liksom ha kvalitet på alla mina videos, att liksom ha en hel del redigering, mer vlogs, mer liksom, om det är FIFA ska det vara något speciellt liksom. Och jag kände att lägga upp en serie med typ såhär oredigerat i princip, ni får bara hänga med, karriärläge på första kanalen, det passade inte riktigt. Och då passade det bättre på andra kanalen att liksom, det här där vi kör massa spel kan då spela här. Så, vi får välja lag. Och jag vill definitivt ha grupp F med Tyskland, Mexiko, Sverige, Korea. Och vi kommer välja Sverige. Och jag tänker såhär, vi får se. Vänta, kan man spela flera lag? Ja, man kör flera stycken kanske. Premiär i FIFA World Cup. Nu när turneringen snart ska dra igång. Han är inte ens läsa. Okej, vi skapar World Cup och vi döper den till Sverige. Får vi se då? Jag har inte riktigt... Jag har en liten plan på hur långa avsnitt ska vara och sånt där. Varför... Okej, vi gör dem. Jag har lite plan på vad avsnitt, hur långa de ska vara, hur mycket vi ska spela i varje och sånt där. Men... om ni tycker om att jag kör en karriärläge, jag skrev nämligen på Instagram, men det var många av er som bara sa ja, lätt förhållande man, vi vill se ett karriärläge med Sverige liksom. Så långt Sverige kan gå i VM här. Så inställningar här, kolla här, nu. Jajamän, där, så vi kan ta 4 minuter och vi kan köra på proffs. Och det betyder att vi kommer kunna spela hela matchen utan redigera matcherna, så vi får se allting som händer. Och det kommer bli fett kul. Så, det här är vår startställning, en klassisk 4-4-2 som han kör, vår kära tränare. Och vi får väl se om vi ska göra det. Rakitic orsakar huvudbry. Kroatien bekräftar att Rakitic kommer att vila sig omkring 4 månader. Eftersom han hämtar sig, okej. Okay. Sverige är redo för avspark. Argentina besegrade Island med 3-0. Wow, vänta då, hur har det gått i matcherna? Vänta, har de... Okej, okay, Tyskland dängde alltså... Okej, så Tyskland vann över Mexiko med 2-0. Okej? Okay? Och sen vilka andra har vunnit då? Iran och Portugal. Så Spanien har fått... Nej, de kryssade. Spanien och Portugal kryssade. Iran vann. Ryssland vann sin mot Saudi. Och sen kryssade Egypten Uruguay. Brasilien vann sin. Costa Rica vann sin. Belgien, där har de inte spelat än. Okej, okay, Kroatien och Argentina vann en varsin. Frankrike och Danmark vann. Alltså det känns ju rimliga resultat. Skitliga, Portugal. Ronaldo gjorde båda. Spela trupperna, vad har vi? Vi har Marcus Berg. Vi har Ola Toivonen. Vi har Gustav Svensson, Larsson, Claesson, Forsberg, Granen, Olsson, Lindelöf och Lustig. Alltså Ekdal måste ju spela, så är det ju. Och då är frågan om Gustav Svensson eller Larsson kommer ryka på mitten. Och jag skulle säga att Larsson får ryka. Och så kör vi Gustav Svensson. Så lite mer def Ekdal, mer all around. Och sen är frågan, jag tycker vi ska spela Tysklands genit Augustinsson. Får rulla in där och Olsson får sitta bänk. Det är väl egentligen de jag känner att vi skulle kunna kliva in med, eller hur? Lindelöf, Lustig, Claesson, Ekdal. De vill ju lira en 4-4-2. Anvisningar. Kan vi rulla ner... kan vi smyga bakom back med Berg? Och Toivonen tycker jag ska falska nian lite grann. Jag vet inte riktigt varför, men det känns som det skulle kunna vara rätt bra. Alla... okej, okay, Foppa stannar offensivt. Claesson kommer tillbaka i försvar. Vi kör Gustav Svensson stannar i försvar. Och så kör vi inte alltid överlapp på Augustinsson. Oj, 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 vad det i så fall blir... bli offensivt där i så fall med Foppa. Vi kör en balanserad där för att använda vänster om man vill. Augustinsson, sådär då. Då ska vi se, så vi kör Claesson, Foppa. Ja, men det blir bra. Lagledning, skapa nya lagställningar eller ändra nuvarande för att hantera ditt lag. Det behöver vi inte göra, utan centralen. Vi ska spela vår första match mot Sydkorea. Ska vi se om det här kan gå vägen alltså. Det skulle kunna gå hur som helst. Förresten, jag kommer vara på, för er som undrar, jag kommer vara på DreamHack nu på söndag. Och i Asus ROG, Monten och streama tillsammans med Citrus, med Whippet, med Vlad. Och det kommer bli svinkul. Så kom dit om ni är på DreamHack, definitivt i Jönköping. Jag kommer vara där hela helgen. Med Ossi och Ante kommer jag vara där med. Och ska bli riktigt, riktigt skoj. Nu kastar vi oss in i första matchen i alla fall. Sverige, Sydkorea. Det här blir ju lite som en simulation av liksom vad vi kan göra.
varje gång liksom. Så jag tänker vi kör per avsnitt. Om vi laddar upp kanske ett avsnitt varannan dag eller något sånt där på andra kanalen. Och vi kör per avsnitt en hel match liksom, så att ni får se allting. Och sen tror jag det kan bli svinbra. Och då blir det ju förhoppningsvis, vad blir det, 7 matcher om vi går till final. Ja, det blir det. Kvartsfinal. Oh. Nej, åttondel, just det, åttondel. Så det blir 8 matcher då, om vi skulle gå hela vägen. Vi borde ju kunna knäcka Sydkorea. Och känner vi att det blir för lätt med proffs, vilket det skulle kunna bli, då kan vi kliva upp på högre nivåer. För vi vill ju ändå ha utmaning. Även om Sverige inte är det bästa laget, så är det ju ändå så att Ekdal då! Ah, Claesson släpper in en Berg! Och Berg! Och Berg är mål! Berg nätar på... Jag vet inte hur många avslut det var. Shit alltså. Men Berg får trycka dit den och vi är 1-0 till Sverige mot Sydkorea. Det är ju drömstarten. Tänk om vi skulle kunna börja så här i VM på riktigt nu alltså. Ah, vad underbart. Mackan Bergus dunkar in den. Fint ju. Det kan vara så att vi kanske måste höja. Jag känner efter den här matchen. Första avsnittet får bli på proffs. Sen kanske vi kliver upp beroende på hur... Jag kan ju ha flyt nu bara. Och sen är det ju skillnad såklart på Spanien och liksom Sydkorea om vi skulle få... Eller vi kommer ju antagligen få Brasilien i åttondel om vi skulle ta oss dit. För det känns ju som att... Alltså det där då! Åh, Gu Sung-jun lyckas plocka ihop den här. Det här är ju bra också att gå igenom lite spelare och grejer. Få lite chansen på det. Augustinsson. Ah... Vi ska ju ha boll mot Sydkorea. Vi ska ju göra mål mot Sydkorea. Det är ju inte liksom... Så på så sätt är det väl bra kanske. Men oh, Marcus Berg. Ah, snyggt av brytet. Man märker... Alltså jag har knappt spelat karriärläge på 18 alltså. Den AI:n, alltså hur datorn styr sina gubbar. Helt plötsligt så går den ju faktiskt bort sig på fintare. Alltså så här. Gör man en dragning. Till exempel nu, kolla Forsberg nu. Alltså, då går de... Oh, det hade kunnat bli lite snyggt. Då går de ju faktiskt bort sig. 18 minuter in. Vi är 1-0. Så det är rätt kul att spela mot AI. Här, varför släpper du den där? Ah, ja, då släpper vi in den där. Ah, det där var ju... Det där var B. Jong Sung-jun. Song... Oh, det... Här är ju det enda farliga vi får se upp med den här matchen. Son. Gjort grymma säsonger. Alltså, är riktig talang. Aj, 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 aj. Spelet, bra. Ekdal går in och räddar upp situationen. Släpper vi upp den här granen, upp till Svensson. Vem hade ni startat på mitten? Hade ni liksom... Antat Svensson kanske, ja. Det är väl inte Svensson kanske som startar egentligen på mitten. Ja, vad tycker ni? Vem tycker ni man ska spela på mitten? Det är lite så här. Det var inte allt, men det känns ju som att liksom Ekdal är ju, han är ju supergiven liksom. Jobba hem. Granen, håller du formen? Fint ju. Granis, gå in och bryt. Spela runt nu. Kun. Det är Lustig. Bra. Ekdal. Bra. Toivonen. Fint. Oh, vi sätter upp den på Foppa. Som ändå rullar tillbaks bollen. Varför ska jag lägga den dit? Det var ju dum passning. Oh, nu lirar de ju farligt. Den där tar vi tillbaka. Bra, Augustinsson. Forsberg. Spelar den i mitten. Hitta Berg. Toivonen hittar tillbaka. Berg. Och den här borde väl kunna sitta på första och det gör den. Vi har 2-0. Mackan Berg. Är han geniet i det här laget som kommer bli poängkung? De kanske kommer vinna hela skytteligan i VM. Vem vet. Men vi har 2-0 i alla fall. Macke Berg. Macke B som jag och Ivan kallar honom. Och Simme. Och Olle kallade honom när vi lirade i Stockholm. Macke B har dunkat in de två första goa kassarna. Och det här är ju drömscenario. Vi simulerar just nu vårt VM. Mäktigt ju. Oh, oj, oj, oj. Se upp, se upp, se upp, se upp, se upp, se upp. Son. Aj, bra. Olsen. Så ja. Oh, han drar. Han gör bort den. Kommer inlägget. Ja, det gör det. Se upp Olsen. Öj! Okej, det blev inte ens... Wow, vad det där borde ha varit frispark. Berg, Toivis. Ekdal, Berg, tillbaka där. Och vi kan släppa den där. Kolla, Claesson. Vilken balja!
Vilken boll! Och det är straff! Jajamän, jag tänkte väl. Varför kliar det så mycket på min näsa? Jag har världens finne, ja. Men i övrigt, sån är det som gör att vi får straff. Claesson kubbar ifrån sån och det kan bli hattrick. Nu kan vi lika gärna på siktet. Okej. Vi sätter den upp i vänstra krysset. Come on! Ah! Jag trodde inte han skulle läsa den. Jag tänkte inte att en målvakt i AI läser. Så jag tänkte att man behöver inte fejka något håll. Men det kanske man hade behövt. Vi bränner alltså vår första straff. Det är ju inget tryggande. Berg alltså. Vi går till halvtid i alla fall och vi har 2-0. Ni är inte liksom... Han har inte... Alltså motståndaren har inte haft en liksom... farligt lägen. Så kanske vi borde... Okej. Vi kanske bara borde öka en nivå. Vi får känna lite på andra halvlek. För som sagt, vi möter Sydkorea. Det är ju inte ett bra lag. Men det är klart vi vill ju ha motståndare när vi är en turné. Vi ska inte bara segla igenom liksom. Claesson släpper in den. Bra, Lustig. Ja, okej, vi rullar boll. Ekdals får in den till Svensson. Släpper över den där. Och så ser vi Foppa på djupet. Foppa på djupet. Forsberg! Åh, nej! Och Berg, du hade kunnat peta retur på den, kände ju jag, men... Lindis. Kläpp ut det på kanten, så har du Augustinsson. Fint ju. Bra, Granis. Där ja, där ja. Har vi Berg? Har vi Berg? Har vi Berg? Åh, han är ju stekhet, grabben! Marcus Berg gör 3-0. Och det här är ju en walk in the park numer. Fint ju. Macke B, Macke Berg har gjort 3 baljor. Och Sverige kommer gå in i runda 2 som etta i gruppen. Vi ska inte tappa in någonting här. Vi ska låta Olsen hålla nollan. Och vår 4-4-2, den går stadigt just nu alltså. Vi hade kunnat switcha om till en annan formation, men måste jag ändå säga att jag gillar hur de rör sig. Det ser bra ut. Det ser riktigt, riktigt bra ut. Kolla. Här då. Bra. Nej, vi släpper tillbaka den. Rulla boll, Toivis. Vi har inget bråttom alls. Bra. Augustinsson får göra en liten ballroll. Där då. Ah, det går lite segt i bollpassen. Det måste jag ju säga. Men vi gör ändå det bra. Vi gör det ändå bra. Här då, bra, fint ju. Claesson. Här. Forsberg. Oh, här då. Här då. Där då. Aj, där då. Okej. Okay. Okej. Okay. Forsberg tydligen. Missar den deluxe alltså. Men så kan det väl vara. Där då. Där ja. Så. Nah, det här vet jag ju inte. Det här vet jag inte. Kom igen nu. Här kommer det ju farligt läge faktiskt. Bra, Lindy. Satt jag tyst där en stund? Oklart, Forman. Du måste ju... Åh, oh, kolla Forsberg. Nej, vi får den inte riktigt på snärten. Och Foppa, du glider in i situationen bara för att. Men det kommer inte hjälpa. Vi har dock 3-0. Och en walk in the park skulle jag säga. Augustinsson håller markeringen. Det är offside. Det är offside. Jag menar det. Annars hade det nog suttit, men klockrent. Ut på kanten. Snabbt, Granis. Bra. Uppen till Foppa. Fint ju. Sätt den på djupet på Berg. Som är förbi. Som är förbi. Han shieldar. Ah, Ki Sun Jong. Och sen Lee Jae-sung. Fint. Klapp, klapp. Och sen har vi Kim Min-woo där också. Och sen Son får inte riktigt till det. Son får inte till det. Och då kommer ju Sverige klara av det här. Här ja. Ekdal. Okej. Du liksom behöver ju inte... Egentligen, du behöver ju inte dra din gubbe in i din gubbe. Hur får jag menar? Där då. Här ja. Berg. Berg! Åh, oh, det var ju fint att få se ett drömmål av Berg. Sappara, tjacka, bläng. Augustinsson, Ekdal.
Svensson är det visst. Jag tror det var Ekdal. Har Svensson en bålroll inne i sig? Det hade han in. Han är fri! Oh no! Kommer reduceringen! Ah! Åh, oh, ribban! Jag går bort mig med Gustav Svensson, för jag trodde han i alla fall kunde göra en snurrfint, men det kan han tydligen inte på spelet. Oh! Sjukt ju. Sjukt, sjukt, sjukt ju. Ja, vi har den där i alla fall. Bra. Det är i slutet där, så ger de lite. Det börjar bli lite farligt. Fint. Fint. Foppa. Kubb. Kubb på Forsberg. Kubb på Forsberg. Kubb. Kubb ner mot... Okej, Toivonen. Vinner du den neråt så Berg kan få göra... Ja. Där går vi. 3-0. Macke Berg. Gör det bra. Och vi plockar hem första segern i alla fall, Team GG. 3-3-0. Hade kunnat bli 4 tycker jag också. Men de har inte ett enda skott på mål. Jag kommer göra så att, kolla här, vi ska gå direkt in i inställningar. Sverige går upp som serieledare i gruppen. Och Miranda, han blir borta 10 dagar. Oh. Och sen uppoffra spel som Panama visade dig. Belgien 2-0. Vad händer om man klickar? Ja, här ser man alla Binazia bekymmer. Lukaku borta 4 månader. Wow. Berg fick matchens lila. Mäktigt dock. Berg imponerar för Sverige. Belgien besegrar Panama. Okej. Har de lirat 2 matcher nu redan? Eller i gruppspelet? Det återstår att se, det tar vi nästa. Men vi kan säga bara innan liksom innan avsnittet tar slut, så kommer vi höja upp till okej, vi kör istället för, vi kliver upp på världsklass gör vi, och så kör vi därifrån helt enkelt. Så Team GG, tack så mycket för att ni kollade på det här avsnittet. Om ni tyckte om det, glöm inte att droppa en fet like. Nu är det VM-tider och gå in och checka fotbollslandslagets e-sportlandslag. Alltså SVFF e-sport på Instagram. Skulle bli jättemycket om ni ville följa där. Jag är ju en del av e-sportlandslaget, vilket är en ära att få en del av. Det står ju även för Olle på ryggen, nummer 44, vilket är riktigt, riktigt fett. Jag spelar inte för laget. Jag är content creator, us coach, lite allt möjligt, lite här och där och dit och fram. Men det har varit sjukt kul att göra det här avsnittet. Jag kommer definitivt göra fler. Så ni får gärna droppa en fet like, så hörs vi i nästa video. Hello Blula, good game och boja.